någonting med såna udda grejer, du vet, särskilt när det är såhär, någon sorts sjukt såhär, du vet, såhär, ofrivillig sexuell form på det, du vet, någon gående naken, någonting är naket överhuvudtaget, så blir man ändå lite ofrivillig såhär, fan, det var lite porrigt ändå. Ja, men vad fan, alltså, jag vet att liksom, vi som 80-talister, vi är ju en porrskadad generation, hela jävla bunten. Liksom. Men vi är ju det. Liksom. Det enda, liksom, nu kan man gå in på nätet, man kan liksom kolla på porr hela tiden. Och som killar, jag tror Gud skapade oss killar och gav oss väldigt korta och intensiva orgasmer. För om vi kom som tjejer skulle vi inte göra någonting annat överhuvudtaget. Ja, men vad fan, så mycket som man runkar nu. Är det någon här idag? Finns det någon som är i publiken som ärligt talat kan applådera och säga ärligt? Nej, alla som inte har runkat idag, applådera nu. You lying motherfuckers. Ja, alla sitter bredvid sin flickvän och bara... Inte jag. Jag älskar bara dig, aldrig mig själv. Liksom. Lögnaktiga jävlar. Nej, men det är ju så. Vad fan, jag kommer ihåg, jag var 9 år gammal första gången jag runkade. Och... Ja, du vet, afrikan, vi börjar tidigt i alla fall. Ja. Och men vad fan... Och min kompis har kommit till mig, vi är ute så här, håller på och leker på lekplatsen. Så kommer till mig, han bara, Cody, du måste runka. Jag bara, jag måste vad? Han bara, du måste runka. Jag bara, vad fan är runka för någonting? Han bara, nej, men det är när du skakar på snoppen och så kommer det ut något så här. Och så är det så här skönt. Och jag bara, ha, okej, hur skönt? Han bara, skönt. Jag bara, men skönt typ som att det kliar och det kliar tillbaka. Han bara, nej, alltså skönare. Jag bara, skönare än det. Och kom ihåg, 9 bast, man har inte så jävla många referenser liksom. Så jag bara, men vadå? Typ så här skönt som, så här skönt som när man är jättekissnödig. Man är jättekissnödig. Och du vet, det är nästan så att man känner att man håller på att kissa på sig. Och sen precis innan man kommer att få fram snoppen och så kissar man. Och så blir det skönt. Så skönt. Han bara, nej, skönare. Jag bara, va? Jag bara, men hur skönt är det då? Han bara, alltså det är som att käka glass och åka berg- och dalbana samtidigt. Jag bara, nej. Gick hem och prova, ha övat sen dess liksom.